Del av frågorna ska vi diskutera nu. Och vi gör det med Maria Larsson, äldreminister. Välkommen hit. Dessutom Eva Olofsson, Vänsterpartiets talesperson i äldrefrågor. Du är också varmt välkommen. Tack. Vi ska börja med en fråga från Sonja Hesseldal. Hon frågar så här. Tycker ni att det är försvarbart att de gamla möter så många nya, okända människor i sina hem? Vad säger Maria Larsson? Nej, det tycker inte jag. Därför att det är samma person som kommer tillbaka många gånger och man lär känna personen. Det är en av de allra viktigaste kvalitetsfaktorerna. Och vi kan se att de som också har valt vem som ska komma hem till dem, valt leverantör av hemtjänsten, de är också mera nöjda. Mm. Vad säger du om att det är så hög personalomsättning? 14 personer på 14 dagar, det är medeltalet. Ja, så kan det inte vara om man ska ha en bra hemtjänst, och speciellt inte för de som behöver mycket hjälp och som kanske har lite svårt att komma ihåg och inte kan planera själva. Utan det här måste man ta i. Det kan aldrig bli en bra hemtjänst med så många olika, och därför har vi öronmärkt en hemtjänstmiljard där vi kopplar till att kommunerna ska se till att man faktiskt får färre som går hem till den äldre för att få dela de pengarna. Så pengar är lösningen? Ja, kopplat till att man måste se till att det kommer färre, och sen måste man ställa politiska krav i kommunen med målet att man inte får ha så här många som går runt. Ja, det handlar också om organisation, och jag ser ju att en del omorganiserar sin hemtjänst idag. Sen är det viktigt också, tror jag, att uppmärksamma det som brister i hemtjänsten. Men det är också så att det inte är hela bilden. För vi har ju fått svar från 140 000 äldre som uttrycker vad de känner för den hemtjänst de får. Och de säger, där är det 9 av 10 som säger att de är trygga med sin omsorg och nöjdhetsgraden har ökat. Sen brister det här och där, och det måste vi fortsätta att arbeta med, och kommunerna måste se till att få ner antalet personer. Men det är också så att OECD faktiskt ger oss väldigt mycket beröm för att ha en äldreomsorg som är ett föredöme i många avseende. Så att båda de här bilderna måste vi klara samtidigt. Både att identifiera bristerna men också tala om att mycket välfungerande personal gör fantastiskt insats. Du har jobbat inom hemtjänsten. Håller du med om att det mesta fungerar utmärkt? Nej, det mesta fungerar inte utmärkt. Det finns väldigt bra äldreomsorg. Det finns så många duktiga undersköterskor som bär upp det här. Men att så många har så många som kommer och hjälper dem och att man inte tar det på allvar, det är inte bra. Sen kan man ju se arbetsvillkoren i hemtjänsten. Jag brukar följa med hemtjänsten någon dag ibland och se hur det fungerar. Och man kan se idag att man stressar oerhört mycket. Man är inne korta tider, man har ingen luft om någon är sämre och det händer något. Man hinner inte ta raster många gånger. I det värsta fallen så får man inte ens gångtiden inlagda på scheman, utan får ta från de äldres tid. Och det här är helt oacceptabelt. Det blir dålig kvalitet, men det blir oerhört dålig arbetsmiljö för personalen också. Vi ska återkomma till det där med villkoren för personalen. Men först så vill jag bara säga, Maria Larsson, du sa att, eller det är så att antalet platser på äldreboende har ju minskat, vilket du inför valet 2006 kritiserade. Mm. Vi ska lyssna på vad du sa på Smålandsnytt. Vad det? Antalet platser i äldreomsorgen har minskat med 13 000 bara de senaste 4 åren. Äldreomsorgen har nedrustats samtidigt som de äldre bara har blivit fler. Så här får det inte vara. De äldre som har kämpat och slitit hela sitt liv har rätt att känna trygghet att de ska få vård och omsorg. Vi kristdemokrater vill satsa på en boendegaranti där de äldre får den rätten. 13 000 platser hade försvunnit då. Nu så har vi 28 000 platser färre. Vad hände? Ja, det var en av de första saker vi gjorde. Att se till att stödja kommunerna för att de skulle bygga platser. 10 000 nya platser har byggts. Och vi har haft 500 miljoner varje år till stöd för kommunerna. Ja, jag är inte nöjd. Men det är inte staten som bygger äldreboendena. Det vi kan göra är att stödja kommunerna i det här arbetet. Och det har vi verkligen gjort. Och det där med äldregaranti då? En boendegaranti? Ja, det har vi sagt att vi vill att man ska kunna titta på möjligheten att inte biståndsbedöma insatser. Och det är faktiskt så att en utredning nu sitter och tittar på detta. Men du menar att det vallöftet du kommer då 2006. Det skulle kanske kunna bli ett vallöfte nu framöver, eller? Kristdemokraterna har inte haft egen majoritet. Därför tar det lite längre tid att genomföra en del vallöften. Men att
att ta hänsyn också, inte bara till de medicinska behoven när man tittar på behovet av en bostad. Det är jätteviktigt att man tittar på sådana faktorer som ensamhet. Det ska räknas in. Vi har en ny värdegrund för äldreomsorgen som talar om välbefinnandet. Och då är det inte bara medicinska behov utan också sociala behov som måste spela roll när man tittar på behovet av att få ett äldreboende. Det görs i för liten utsträckning. De gör inte tillräckligt bra jobb. Nej, kommunerna behöver göra mer, men vi behöver göra mer nationellt också. Och det handlar ju inte bara om investeringsstöd som är det regeringen har satsat på. För det dyra är ju personalen som ska vara på äldreboendet sen. Och där får man ingen hjälp från regeringen. Och där tycker jag att vi måste ta ett nationellt ansvar. Och det handlar både om fler äldreboendeplatser men också mer personal på äldreboendena. Men Eva, ja? Du vet ju också om du tittar i budgeten att resurserna har ökat i äldreomsorgen. Från 80 miljarder som det var vid den tidpunkten som vi tog vid i regeringen. Och idag är det 100 miljarder som går till äldreomsorgen. Så resurserna är fler. Och OECD säger att vi är det land i världen, näst Nederländerna, som lägger mest resurser på äldreomsorgen. Ja, men, Sen kan det variera på olika ställen i landet. Det är också så att vi har en modell i Sverige med en solidariskt finansierad äldreomsorg. Det ska vi fortsätta med. Oavsett pengar. Det ska vi fortsätta med. Vi bygger också på att vi ska ha det, för annars är det vi kvinnor som får ta ansvaret. Och vad vi kan se är ju att fler och fler anhöriga får göra mer och mer, inte bara av fri vilja utan för att äldreomsorgen inte fungerar. När vi ändå är inne på det där, vi har fått en fråga från Peter Ottosson. Han säger, hur vill ni öka statusen för de som jobbar inom äldreomsorgen? Maria Larsson, kort. Ja, en sak är ju att tala om hur bra jobb som många gör. Det är fantastiska insatser. När det gäller bemötandet så säger 95%... Hur ska det bli bättre då, statusen? Ja, vi försöker stödja kommunerna i kompetensutveckling för personalen. Måste ni ställa mer krav på kommunerna? Ja, det är kommunerna som har ansvaret för äldreomsorgen. Vi kan inte lyfta det ifrån dem. Men vi hjälper kommunerna med en kompetensmiljard och en ledarskapsutbildning som är alldeles ny och som har varit mycket populär. Hur höjer man statusen? Ja, för det första ska man kunna leva på sitt jobb när man är undersköterska. Man ska ha rätt till heltid. Alla dagar, nu ökar timanställningar och otrygga anställningar och inte vet om man kan betala hyra och mat. Sen tycker jag det är jätteviktigt att man känner att man kan göra ett bra jobb. Och om man känner ont i magen för det är för lite personal och går hem och känner att en gammal människa som behöver min hjälp har jag inte kunnat ge rätt hjälp, det är inte bra. Mm. Sen har vi dubbla turer med luckor mitt på dagen och helgtjänstgöringar och arbetstider som är oattraktiva. Vi måste sätta punkt där. Vår tid är ute, men ni kommer båda att chatta. Och har ni frågor till Maria Larsson eller Eva Olofsson, gå in på svt.se/nyheter så kan ni få svar på era frågor. Tack så mycket. Tack.